Voi helvete! Dessa jävla fakturor! TV-avgiften! Jävla skuldräkningar! Tack! Tack Skatteverket för att ni driver mig till självmord! Ge mig dina pengar! Jag har inga pengar. Ge mig pengarna! Har de inte? Ge mig pengarna för helvete! Jag skojar inte! Ge mig pengarna! Jag har inga jävla pengar för helvetet! Ge mig pengarna för helvete, annars dödar jag dig för helvete! Ja, det är det jag vill! Döda mig då för fan! Vad fan snackar du om? Jag menar allvar, jag dödar dig! Ja, men döda mig då för helvete! Thank you.
ska fan dö om det är så det sista jag gör! Fy fan!